fan, what the fuck gör du? Hur fan spelar man där? Oj, shit. Oh. Oh, oh, get fucked. Get fucked. Oh, victory. Och nu kör vi. Oh shit, what the fuck? Nej, nu är jag. Ett spel håller vi faktiskt kan bita mig på, vad är det här? Du, jag har ingen aning vad jag gör för det mesta, så ta det inte som att jag är mer skillad än mig. Get fucked! Vänta. Say last prayers. Oj! Vad är det där? Oh. Okej, hur hade de tänkt? Varför får inte jag den vapen? Nej! Va? Vänta, nej! Ge mig vapen! Nej! Nej, man får inte använda vapen! Va, men varför? Vad hände? Nej, du lämnar den där fucking snake-kanonen. What? Nej. Get ormat! Get... What the fuck are you? Ja. Nej! Vad fan är det för grej? Oh, det kommer ett ormar! Nej! Oj. Aj. Hej du! Du, jag vill ha den där ormkanonen. Jag med. Nej, oj! Adam, jag hittade någonting som tillhör dig. Vadå? Åh! Nu jävlar, nu ska du få kuk. Du, vad är det här? Vad fan? Vad som händer? Nej, Adam, det här är ett problem. Ja, det är verkligen. Åh! Bara här. Ner! Easy. Get ormad! Nej! Ja! Måste kolla, jag dabbar. Åh, lava reser sig! Nej! Vapen. Hej, du Adam, du borde akta dig för den där. Ja, men det går ju inte för jag flyger. Hej, lalalala. What? Bara den bästa kan vinna och det är jag. Ja, ingen av oss kan fucking vinna Adam om du har märkt det. What? För jag är inte här längre. You will never find me. Oh. Ah! Kan du googla? Vänta, alltså på riktigt, kan du googla hur man vinner? Okej, jag googlar. How to win in a stick game. Nej, jag hade på riktigt, man får inte bara ta ormvapnet sådär. Jag paxade för jag såg det först. What? Okej, men for real nu. Om det är endless, hur fan gör vi? Ska vi köra best of 10 nu då? Hur fan? Ja, inte du håller i den där. Okej, best of 10 härifrån. Boom, baby. Best of 10, först till 10. Först till 10. Först till 10. Ja, en till mig! Adam. Vad du har ju... That's the end of you, Oliver. Nej! 3-1, baby! Tror jag. 3-3! Comeback stage. Okej. What? Ja, vad hände? Lag. 4-2.
1, 3. 4, 3. Ey, du, det här är ett problem. Ja, Oliver. GG allt jag säger. VA?! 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 Hur fyra, blev du där?! 4, 4! Det där är inte bra. Nej, lovar jag sig! NEJ! OJ OJ OJ! Ey, 6-4, Adam, vad är det som händer? Jag börjar bli gammal, jag börjar bli gammal. MEN! 7-5! 7-5, 7-5. Alltså, det är så nära banan. Det är jag. Men det här var ju orättvist om min helvete. Det här är... DÄÄÄÄ! NEJ! YEAH! Men... 7-7 baby, execute! BAM! 7-7. Fuck me. Kan du defeata min undefeated spree? Vad är det här? Varför får du alltid vapen? Ja, varför får du allt? Nej, men vad? Åh, rip Adam. Åh, jag kunde inte göra. Vad står det? 8-7. Åh! Åh! 9-7, Adam, sättas nu, sättas nu, sättas nu! Rip Adam, rip Adam, rip Adam, rip Adam! Nej! 9-8. Man måste vinna med 2 poäng, vi kör så här pingisregler. Nej, fuck pingisregler, det är jag som... Nej, alltså, jag laggade ju, jag laggade ju! Jag laggade ju! Jag laggade! Jag Adam tog det! Men du vet, man kan inte vara vinnare på allt. Jo. Jag tänker till och med säga att det var GG, för du var rätt nära på att du vann. Jag menar, men när du startade spelet, då borde du ha konsiderat. Just det. Jag möter professionella spelaren. Kanske inte borde ha utmat honom. Men man kan inte ro för sånt, lur. För man vet aldrig när man kan vinna över honom. Ibland kanske han har en dålig dag. Och då vinner man. Du kanske trodde att jag hade en dålig dag. Men Adam, det var en fucking great dag! För du fick fucking kuk! Never fade away.